intelligence you brought back from the Titan confirms that Pacific Central Command is gone. Wiped by Chinese missile attack. This is all Chang's turf now. If there's anything left of our fleet, they're out there blind as bats. Appreciate the gravity of the situation, Captain. All the more reason to be careful. But putting her in the squad, Irish isn't gonna... Irish doesn't see the full picture. We're under extreme circumstances. She's going with you. Understood. Irish is a good guy. I'll keep an eye on him. Appreciate that, Pack. You got a long way to go, but your leadership material. Thank you, Captain. Anything we need to know about the assault in the airfield? Yeah. Get Wrecker. Tjena, det är Hampus här igen och välkomna tillbaks till, nu är i och för sig inte filmen slut, men välkomna tillbaks i alla fall. Jag har ju precis kommit tillbaks från det här skeppet som höll på att drunkna och det verkar som att vi ska spränga någonting. Jag vet inte. Vi ska i alla fall köra lite landstrid nu, om jag inte minns fel. Det är hon ju. Nej, det ska jag inte. Härna. Ska hon vara med då eller? Gött. Antar jag. Okej. Ja, då kör vi då. Typ. Okej. Okay. Tjena. Captain's orders, Irish. Whoa, where do you think you're going? I volunteered. You volunteered, but who approved? Captain Garrison, take it up with him. You know about this? Yo. Mandarin, Sergeant? Whether I do or don't, it's none of your concern, young lady. Look, I'm just trying to help. You'll back me up, right? In my opinion, bad fucking idea, Wrecker. She's a risk and a liability. Den här typen gillar inte tjejer. Det märks. Ska jag få köra igen? Så jäkla gött. Det gillar jag. Typ. Ska vi köra eller? Det känns som att vi står stilla. Och by the way, om jag sa att om jag sa välkomna till del 5 så var det nog förmodligen fel. För jag tror det är del 6 nu, ja. Bara så att ni vet. I så fall failade jag där med, kan man säga. Let the storm carry us home. Den prediken. Ska vi köra eller? Jag vill köra! Släpp mig! Okej. Okay. Tog lite tid, men ja. Okej, ska jag inte köra på honom kanske, men... Nice! Där har vi ett skepp som är ganska dränkt. What's a typhoon? You would call it a hurricane. Storm or not, we gotta make this plan work. If the strike misses the target, a lot of people will suffer. Shit, de skjuter på mig. Straight ahead. There's a clear spot back beach. Take us in. Okej. Bara kan köra i land här lite lugnt. Shit. Upp i land. Hoppa ur. Nu drar vi. Eller nu typ. Nu kör vi. Shit. Är det en vän eller? Ja, det är en vän. Tänkte väl det, det känns lite konstigt. Wow! Ska bara se, jag ser ingenting. Oj. Och så träffar jag honom inte. Det är bra det där. Men gud, jag ser ju ingenting. Här är den här. Jag kan lika gärna fixa mina vapen nu så. Det jag vill ha. Och det jag vill ha. Det är nämligen denna. Och. Den här. Tror jag. Vi tar den, jag vet inte hur det här går, men det går nog bra. Shit. Bomb, eller inte bomb, granat! En bomb som man slänger. Okej.
Enemy down. Headshot, headshot, ja. Försöka sätta så många headshots nu som möjligt. Shit. Jag har cover här. Jag vet inte riktigt vad han menar att jag skulle ta skydd för, men skitsamma. Här är ju machine gun ju. Det kanske var det jag menade. Okej, okay, man kan. Ja, man kan inte vända dit. Ja, det är lugnt. Det är lugnt. Oh, shit. Shit. Die. Batch. Die. Okej. Okay. Shit. Bara riskera allting. Det finns ju en minimap man kan kolla på, men jag matte väl riktigt med den. Okej. Okay. Oj, shit. Där fick du. Där fick du, min vän. Okej. Okay. Okej. Okay. Man måste träffa dem typ i huvudet, för annars så dör de inte. Nu sätter vi på lite burst här. Okej. Okay. Då så. Tror det var alla. Någon mer här kanske. Kan jag sitta här? Jag kan inte. Oj shit, det var ju en bil här ju. Wow! Shit! Shit! Ligg ner tack. Okej. Okay. Det är någon här. Där är den. Okej. Okay. Då så. Det är nog lugnt tror jag. Nu kan jag inte gå framåt här någon här. Så. Jag står på den musiken som är här hela tiden. Så jobbig. Eller alltså det är liksom. Lite irriterande. Vi är Singapore nu alltså. Coolt. Changi Airport, Kaohsiung. Mish mush. Oj, jäklar. Vad coolt. Han gör ju en väg åt oss ju. Bilarna bara försvinner så här ur vägen. Det är lite. De bara försvinner, alltså det är inte så att det är mosade bilar så, utan det är liksom att det liksom typ röjer bilarna istället. Kan jag lägga mig under? Nej, det är nog ingen bra idé. Nu går jag här. Åh, oh shit. Vad var det? Vad var det? Ja, han var redan död. Typ likadant som igår när jag spelade. Eller typ, för mig var det igår, men det är inte säkert att det var igår för er. Men shit, varför missade jag? Ah, bomb! Eller granat. Varför säger jag bomb för? Det låter jätteknäppt, så jag bomb. Okej. Okay. De droppas en efter en här, känns det som. Där. Shit, vad många de är där uppe. Men gud, hur kan jag missa? Ah, shit, ladda om! Oh. Det här är intens. Ja. Det funkar ju inte så bra det där. Ah, men gud! Så nu! How? Men gud. Är jag trög eller? Get behind the tank. Ska bli. Nu kör vi inte med snipen längre, det var tråkigt. Kan ladda om den först kanske. Men nu kör vi med M4-an. För den är YOLO. Jag har inte låst upp det här vapnet i multiplayer. Det är typ den sista karabinen man låser upp i multiplayer. Men man behöver klara skitmycket för att göra det. Så det är shit in tank där. Men det blir nice när jag väl gör det, för den är ju typ as-OP. Så ja. Fast det är ju klart, folk har ju lite mer liv i multiplayer än vad de har i single player. I och för sig. Shit. I take you down, plastic boy. Oh. Replik från typ, från Star Wars Battlefront 2. Kommer ihåg när jag körde när jag var liten. Åh. Nice. Riktigt nice, vet du. Oh! Haha! Oh shit. Jag gillar att knifas. Bara det är rätt tillfälle så att jag inte failar upp. Men gud, hur ska jag kunna ta den? Shit. Det går inte ju. Åh! Kan man inte flytta på sig? Det går inte! Hjälp! Shit!
Okej. Bakom tanken då. Här är jag säker, säger vi. Vet jag inte, men... Borde jag vara. Oh shit! Lol. Jaha, han gjorde så. Han gjorde så. Japp. Varför är alla bilar vita? De är ju typ det. Nu skäller min hund här. Våran hund. Okej, okay. Oh shit. Shit, skydd. Ah shit, jag är dömd. Jag är dömd. Lol. Jag gömmer mig bakom den här papperskojen här. Fast vänta nu lite. Ja, jag kommer att tänka på det här, för i Singapore får man inte såhär typ tugga tuggummi. Och jag tänkte, tuggummi är det enda man slänger i papperskorgen typ, så jag bara... makes sense. Nej, tuggummi är nog inte det enda man slänger i papperskorgen, men ni fattar vad jag menar. Det... Jag vet inte, men det känns som att det här är en väg av något slag. Här kommer det gubbar. Oj, jag fick han! Jäklar vad nice! Wo. Japp. Jag fick han inte. Oh shit. Cover. Var är resten? Där har vi resten. Eller där har vi en. Shit. Gud, alltså jag riskar mitt liv här. Oh shit. Shit. Det här är inte bra. Okej. De är oändliga. De är odödliga. Okej. Lägg ner. Så kan jag återlivas lite här. Gud vad många gånger jag varit nära på att dö. Alltså det här är ju läskigt. Var är resten nu? Var är resten av the people? Det var min kompis. Bara fin som bara springer om och sådär. Var är ni? Där är ni. Där är ni. Okej. Här är det ännu fler. De tar aldrig slut de här. Och där. Så någonting. Jag gillar det här siktet, för det är liksom, det är inte så jättelång range här inte, utan det är ju typ mitt emellan. Det är ganska skönt att ha så här på close range. Oh fuck. Ja, det kan man säga. Ska vi dra eller? Det känns som att vi står lite stilla. Finarna är liksom slut så. Ja. Går det bra eller? Är ni okej, eller? Hatch was open. Airburst nearly got us. What happened? Concussion wave. They're lucky to be alive. We should take the tank. Do you want me to take the tank? Maybe you want. Hej på dig. Ska jag åka tanken då? Tanken. Åh, infrarött med. Nice. Eller, jag vet inte. Jag anser det är mycket fin förut egentligen, men varför inte? Vågorna känns typ ashöga när det är så här. Oj. Kör det bättre, människa. Och blir ens en människa i den här, det vet man. Kanske inte. Okej. Där! Nej! Miss! Sköt om bilen istället. Nej, flytt på det. Fick jag? Nej, det gjorde jag inte. Om vi flyger närmare kanske det blir bättre. Kan jag åka över den här bilen? Shit. Kör. Åh, jag kan inte sikta. Jag kan inte sikta neråt. Åh. Ha. Gå in där. Där. Shit. Där. Fick jag den? Jag fick den, va? Ja, jag fick den. Okej. Tar vi dig med. Det är en fin här någonstans. I bussen eller någonting. Jag kan inte nå den just nu, men... Aja. Nej! Nej! Där, en hit. En träff. Okej. Där var den. Kommer det fler nu, eller? Eller? Där har vi lite människor. Varsågod. Och... Headshot! Headshot! Nej! Kunde varit headshot, men... Det var det inte. Ja. Någon mer som vill offra sitt liv för mig. Min skönhet.
ingen. Här kanske. Papperskorgen som har massa tuggummi i sig. Fast att det är olagligt. Och här har vi en. Nej, han var försvann. The fuck. Okej. Okay. Gör ingenting. Gör ingenting för mig. Dö, snälla. Shit, vad mycket liv den har. I verkligheten ska det bara räcka med typ ett skott för att döda den. Okej, okay, nu dog den. Nu dog den. Vart ska vi nu? Where are we going now? Vart? Vilken garage? Vilket garage? Hit eller? Eller är det framåt? Ja, jag åker framåt. Jag vet inte riktigt. Ah, ni är hit. Okej, okay, det här garaget. Shit, det är en bil här ju. Det är en bil. Eller typ stridsvagn. Stridsvagnsbil är det. Jag vet inte varför jag tog han fienden först, men det är samma. Men öj, nu blockerar jag han vägen. Det går inte. Det var därför jag sprängde bort honom. Hehehe. Ah, den var tom. Okej. Okay. It's a roadblock. Roadblock full of bull. Nej. Det är sådana man inte kan köra över typ. Är den här då? Men jag höll på att ta sönder den typ. Men det kanske inte gör någonting. Oh shit, shit, shit. Åh, nej, missade. Va? What? What? En hitmarker. Men, det är för långt till vänster. Hur? Ja, nu tar vi den här istället här. Aha. Där. Jag kanske borde stänga av dem här först typ innan. Vad gör man det då? Den här eller? Nej, det var inte den. Det måste vara den här. Där. Där. Så. Oj, shit. Vad heter... Oj, jäklar. Här är en sån här. Så då kanske jag kan ta lite såna här grejer med. Lite C4 och lite... Vad ska vi ta för någonting? Ta den och... Ja, den kanske? Ja, det blir en bra område. Ska se om vi kan träffa några tanks här då. Kom igen. Där. Wow. Det var en. Oj, shit. En träff. Tank wash. Varför dör han aldrig? Shit, är han odödlig eller vad? Nu, äntligen. Gud, vilken svag launcher. Alltså, jäklar. Använda RPG:n istället. Den var ju helt oduglig den här. Det är bättre att ta typ C4 eller någonting. Oskar lägga till, naturligtvis. Varför inte liksom? Det är... Vad kan man vänta sig? Ska vi framåt eller bakåt eller... Oj, jäklar! Jäklar! Om man liksom trycker på burst fire-knappen så här många gånger så här. Då känns det liksom som en automatisk typ. Shit, nu kommer tanken. Nu kommer tanken. Nu kommer tanken. Not good. Not good. Ah! Jäklar. Jäklar, jäklar, jäklar. Jag är dödsdömd. Shit, jag dog. Nej. Lol. Det där var jag inte med på. Det skulle inte komma en tank där egentligen. Det var ju bara någonting som spelet hittade på för att göra mig pissed. Så vi testar det där igen. Jag är tillbaks här nu. Gud vad jobbigt. Nu ska vi ta lite quickscoping här. Nej, det ska vi inte alls. Vi ska göra taktiskt och bra nu. Va? Nej! Hur? Nej! Why? Där. Tack. Åh, där. Nej! Det är dags nu igen. Nu så. Haha. Fick dig. Så tar vi lite quickscoping på den här gubben här. Nej, han dog, så det gjorde ingenting. Nej, ingen där. Okej, nu testar vi en gång till. Det gick inte så bra sist. Jag skulle ju tagit C4 här på den tanken som var så nära. Varför gjorde jag inte det? Get that thing open and let's get out of here. Jag fattar. Ner. Så jäkla långsamma då. Oh shit! Shit, dags för den här nu kanske. Nej, hur kunde jag missa den? Okej.
Den åker lite högre än vad man siktade, har jag märkt. Jag vet inte varför, men... Shit. Hur jag missade? What? Siktade mitt på ju. Där. Okej, okay. Shit. Åh, gud, mer skott. Okej, det räcker så. Och sådär. Det tar 4 skott med den här och typ 6 skott med den andra launchen. Strange. Bad hook hash.